tackar. Ska du hämta mer grejer? Ska du hämta något mer? Hämta! Hämta! Ja, den är bra. Ja, den är bra. Upp med. Åh, tung var den. Tackar, tackar. Ska du hämta något mer? Det är en pärm kvar. Hämta pärmen. Sista pärmen. Den är, ta den. Så. Och snubbla inte. Åh, bra. Upp med den. Bra. Tackar, tackar. Upp med den. Åh, upp med den. Så. Tackar, tackar. Var den tung? Den kan du ta. Ta den till mamma. Ja. Får jag den? Ska den vara på bordet också? Bordet, ja. Egentligen så skulle vi ha gjort så när hon